Statsministerns miss i mötet med kungen. Ulf Kristersson har varit på slottet och nu får han kritik för sitt beteende. Rätt eller fel, så här säger etikettexperten. Hur ska man egentligen bete sig när man träffar kungen? Ja, de flesta har koll på att man inte säger du. Men sedan får man till exempel ha armbågen på bordet. En fråga som är brännande aktuell efter statsminister Ulf Kristerssons besök på Stockholms slott under måndagen. Ett möte där rikets angelägenheter som vanligt stod i fokus och som förevigades med en bild. Kungen och statsministern sitter vid varsin sida om det runda bordet. Det är stramt, det säger sig självt. Men det är en detalj som sticker ut och som har väckt reaktioner bland följarna på sociala medier, Ulfs armbåge på bordsskivan. Oops! Osnyggt, skriver en. Ytterst opassande och bonit, ryar en annan. Så vad gäller egentligen här? Gör statsministern rätt eller fel? Svensk Dam har talat med en expert, den rutinerade Mats Danielsson, känd som etikettdoktorn. Han konstaterar att detta är en intressant diskussion, men säger att de som har invändningar är aningen okunniga. Inga armbågar på bordet gäller vid måltid, man ska helt enkelt inte ta för mycket utrymme från dem man sitter bredvid. Det är förklaringen till den etikettsregeln. Men även vid måltid kan det vara okej, om man efter maten, eller vid en måltid med vänner och gott om plats, sitter lite avspänt och småpratar. Dessutom är det inte armbågen, utan snarare hela underarmen i detta fall. Etikettdoktorn Mats Danielsson om statsministern och kungen. Så det är en avspänd bild utan mat och vår statsminister sitter avslappnat korrekt som vid ett trevligt samtal. Kungen sitter på det sätt som han är van vid och som för honom är bekvämt. Så hallå Ulf, du kan känna dig lugn, enligt etikettdoktorn har du inte gjort något fel.